över. Gotta be a generator around here somewhere. Doktor Kyle Hihachi. Steven. Jag kan inte fortsätta så här. Jag vet att jag bara ska köra testerna och logga data, men jag klarar inte av så här mycket smärta. Jag eskorterade några soldater till traumaavdelningen. Jag fick egentligen inte gå dit. Jag har sett vad som händer med patienterna. Alla vuxna och barn som kommer in hit med ett bett eller skrapsår kommer att mista vettet, och vi bara ljuger för dem. Jag bad om att få gå hem men fick höra att jag måste fortsätta jobba. Något skitsnack om nationens säkerhet. De erbjöd mig ett kontor att sova i om jag behöver. Steven, du måste hjälpa mig ur det här. Jag kommer bryta ihop. Fuck. It sounds like they're still crawling around in there. Could use Levin here. Or Manny. Yeah, Manny. Manny would have been great. Eldkastare, bränsle, dubbelpipigt hagelgevär, hagelgevärsammunition, 2, laddade, 3, i reserv. Medical supplies. Eldkastare, brett dubbelpipigt hagelgevär, hagelgevärsammunition, 2, laddade, 5, i reserv. Get ready to celebrate.